Med Power One på Goliath. Emil, du måste göra någonting. Power One, hur mycket är den värd? Power One är värd för att komma på Goliath. Vänta. Vänta. Kepen. Det är någon som vill, jag vet inte vad de vill. Jag vet inte vad de vill, jag hörde inte det. Power One mot Goliath. Hallå chatten, snälla. En sekund, en sekund. Power One är värd 5 miljoner. Om Goliath är värd 2,5 miljoner. Let's fucking go! Yes! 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 Yes!